grunnet et sivilisasjonsomskakkende følgeslag, så sender vi nå live. Ja, vi har nå fått inn bilder på den olycksdrabbade platsen. Och vi varnar starka tittare och känsliga tittare, alla tittare, att det är starka bilder vi tittar på. Jag står här vid avspärrningen. Bakom mig är regelrätt kaos. Bilägaren som tidigare under kvällen fick bilen uppbränd står bredvid mig. Och jag och min fotograf ska ta oss in för att få lite bra bilder på vad det är som händer. Kom här på mig. Men det är ju hemma hos oss. Ah! Det är ju ett minst sak. Vi kommer in och närmare.